Ja, idag kryper Triskapet lite närmare mina hemtrakter. Jag är ju uppvuxen i Älmhult och 2 mil söderut så ligger Osby. Precis. Och jag lyckades ju faktiskt gissa dialekt. Jag visste inte att du kom från Osby idag, men din man var där och började prata så här, men ni måste vara från Osby. Och jag tog det. Ja. Och ni har samma gemensamma bekanta också. Det ja, men lite så. Ja. Men Aina Roos, varmt välkommen hit, morgonens triskrapare. Vi är så glada att ha dig här och att du är en trogen nyhetsmorgontittare också. Ja, det är också. Det är vi jätteglada för. Ja. Och du, det kommer ju bara gå bra det här. Ja, eller hur? Mer ja, pengar i plånboken ju... och du får träffa oss. Så. Ja, det var jättetrevligt. Och sen har du ju världens support här bakom ja. Också, ja. Så det är härligt ja. Med familj. Men varsågod och ta en lott. Tack. Jag tar mitt i någonstans. Du har ju fått vänta ett tag nu. Du, ja. Var det i slutet på juli du skapade lotten? 20 juli. Ja, det är klart. Det är lång väntan tycker jag. Får du en så kastar du den. Ja, men den kastar jag iväg. Är det okej att man kastar iväg den? Ja. Okej, okay, så. Den kan du kasta iväg. Jag har den så. Bra, ja, då kör vi. Varsågod. Tack. Ja, 5 miljoner är det minst, eller mesta du kan ta därifrån. Ja. Först kastar du lott och sen hittar du på nya summor. Och alltså, det här kan gå ur som jag helst. Jag gör rätt mycket för Osbybo, vet du. Det är bra det. Ja, titta där. Ulrun. Jag är helt nöjd med 100 000. Det är mycket pengar. Det är mycket pengar, verkligen. Ja, en bra första rad. Fundera något på vad du skulle vilja göra för kosingen? Ja, det blir lite till barnbarnen och en resa med min dotter kanske. Ja, vad härligt. Dottern som du har med dig här i publiken. Hon tittar noga på lotten. Kan jag se här i vaxen. 2 på 5 miljoner, Aina. Ja. Ah, spännande. 2,5 miljoner också. En hundring till. Jamen. De ska fram de där som har hundringar. Nej, men ja, precis. Ja. Vilken hjärtklappning. Och det 100 000! Tjoo! Grattis! Du får krama mig också för du är så himla härlig. Va? Grattis till dig och till familjen också. Så får ni njuta av pengarna och göra något härligt. Varenda öre och hälsa Osby så gott. Ska vi göra? Ja.